Comme il va. Har vi några restriktioner på sittningen? Okay. Har vi några restriktioner på sittningen? Nej, lite fiktigt tror jag. God morgon, tack och god morgon. Vad är en saltbygg och det ström? Jag regnar med att det är okej. Tromsø later on, estimated 1 hour and 10 minutes today. Nice flying weather to both Luleå and Tromsø. Luleå just now, temperature around plus 10 degrees centigrade. And Tromsø weather, we get back to you when you're getting closer with updated weather information. Now we can go through your attention as our cabin attendant will demonstrate the safety regulations on board. And after that, we wish you a pleasant flight. Thank you. Airlink och denna flygning som ska ta oss till Luleå och Tromsø i samarbete med NextJet. Vi är strax klara att starta upp våra motorer, så vi får be att ni spänner fast era säkerhetsbälten och reser upp era stolsryggar ombord. Placera handbagaget under stolen framför er samt att ni nu stänger av eller sätter er elektronisk utrustning i flygplansläge. Och vi måste också besvära om att ni tar av eventuella hörlurar under start och landning. Jag vill också påminna om det rökförbud som råder under hela vistelsen här ombord, och det gäller även på våran toalett. Denna SOT 340 som ni just nu sitter i har 4 stycken nödutgångar, och det är 2 över vingarna och 2 längst fram i kabinen. Alla är markerade med rödvita exitskyltar och ljusmarkeringar i mittgången. Kommer visa vägen till närmaste nödutgång. Under varje stol hittar ni en gul flytväst, och i stolsfickan framför er hittar ni en sammanfattning av alla våra säkerhetsföreskrifter i broschyren Safety Onboard. Jag ska ta denna information på engelska, och därefter så ska jag hålla en så kallad tyst demonstration där jag visar er hur säkerhetsbältet och flytvästen fungerar. Har ni några frågor så kan ni absolut inte tveka att kontakta mig. Henrik heter jag och är ansvarig för säkerheten här ombord. Ladies and gentlemen, warmly welcome on board this Arctic Air Link in cooperation with NextJet and this flight to Luleå and Tromsø. We are soon ready for departure, so we kindly ask you to fasten your seatbelt, raise your seat back at 3 tables to an upright and locked position. Also make sure that your hand luggage is correctly stowed and that all electronic devices has been either switched off or put to flight. Thank you.
Tack så mycket. Johan på vänster sida och Niklas på höger sida. Bye bye. Hello. Hello, hello. Tjena. Bye bye. Nice day.